Ja, faktiskt lycka äta. Eller äta så mycket. Köpa. Ås blir köpt och vilt. Så där då, ska vi se. Vi har varit och handlat lite kött idag på Åsby Kött och Vilt i Hallstahammar. Och det kom 1989. Och det var kaos med mycket folk. Kul att se att en riktig köttbutik har så mycket folk. Så vi köpte en blandpåse tror jag var. Ja, 7,5 kilo. Lite olika kött, vi kan kolla vad vi har handlat här. 2 kilo köttfärs med lite drivbita. Så var det nötbit. Kotletter. Fläskkarré. Och så var det... vad heter det? Minne man har. Så köpte vi bearnaisesås, tänkte vi käka ikväll. Köpte vi utskuren biff som vi ska grilla. Och köpte en chorizo. Så köpte jag lite burgersenap. Och senap S-special som tänkte ge till min far. Jag älskar senap. Och vanlig ketchup. Kul att testa något nytt. Så det är in i lövbiff heter det såklart. Men inte kort ibland vet. Men vi hörs. Tjingeling. Smaskens. Så vi grillar lite. Utskruvar en biff. Oj, jag har väl låtit bort.
lite chorizo på det där också. Nej, nu har jag bara snöa. Ja, lite grann, inte mycket. Ni ser. Det är något vitt som kommer ner. Nej, idag blir det grillat. Utskuren biff och en chorizo-korv. Med lite potatis och hemlagad bearnaisesås. Eller inte hemlagat. Det är köttbutik som har gjort den. Men det duger för oss. Ska vi kolla hur köttet ser ut. Det ska vara lite blodigt tycker jag. BB-grill. Där får en fin yta här. Åh, vad det är kallt som är nästan. Men vad gör man inte för matens skull? Sådär ja. Hostig idag. Ja. Alltså, det är ganska kul. Vi tänkte, vi håller på att grilla. Men det gick inte så bra. Gasolflaskan har frysit. Den lilla som man har till veben. Men det spelar ingen roll. Vi har ugn här fan. Så tänkte vi öppna sådana här lite under prosecco. Det är ganska god där. Eller vad säger du? Den är god. Ja, den är god. Ja. Sista helgen med den här vagnen. Sen blir det... Vad blir det då? Lite lämna. Lite lämna den här. Nej. Den är så fin. Den är fin. Ja. Vi har haft den här fan sen mars. Det är ganska snabbt att få byta saker. Ja, du är det. Ja, jag är det. Mm. Nej, det blir kul med en kabel. Vi får se hur kvaliteten är på den då. Och ett annat liv med husbil. Det som jag kommer upp, eller vi kommer nog uppskatta det tror jag. Faktiskt. Fan vad den var krånglig. Ska jag bara öppna? Nej. Där fanns det. Ingenting ska vara lätt. Ska vi se. Sabba taket sista vi gör när vi lämnar vagnen. Oj! Det är bra eller? Skitbra. Jag nu kommer den. Pang! Så. Våra tyska fina glas här. Tyska? Ja, de kommer från Tyskland med glasen. Direkt import, du vet. Leta som en galning efter de här glasen. Kossiol. Finns i vitt, men vem fan vill ha vitt? Snyggare med mörk färg. Jag vet, låtsas att det inte är större glas. Ja, fan. Då har man hemma istället. Sådär då. Det är inte jag. Nej, nu är vi inte hemma. Det är vi i husvagnen. Jag var nära att säga husbilen. Skål då! Sista natten i husvagnen. I alla fall den här. Sen får vi se om vi köper någon ny snart. Man vet aldrig. Skål! Du får hålla dig till din husbil. Ja.
Det är snö nu i alla fall. Så det har kommit upp från Stockholm, ovädret. Upp till Dalarna. Får se hur länge det pågår då. Kanske vaknar man bitti med att inte komma loss. Men det är ingen fara. Vi har ju fyrhjulsdriven en bil. Så vi kommer loss. Men det blir en säkert kanske rolig resa hem. Men det är bara att ta det lugnt. Vi kommer alltid hem till slut. Så är det. Tjingring! Det sägs i Stockholm har kommit en till en halv decimeter snö. Det är kul att se. Återkommer. Ja, så här ser det ut i Stockholm med Globen. Det är skillnad mot uppe i Hallstahammar. Ja, när man åkte igenom södra sunden. Då kom vi ut på andra sidan. Då var det så här. Knappt någon snö på några delar av Centralbron. Det går bra det. Med en massa problem. Alltså, det ska bli väldigt sent där borta. Så det har kommit en 15-20 centimeter. Men fan. Det ska vara lite utmaning. Man har ändå en fyrhjulsdriven bil. Hög. Ja. Det går nog kanon det här. Fast nu är jag ännu mer. Och husvagnen är kvar där bak. Den går som en träls. Inte känt någonting att jag ska dra iväg. Det var vackert i alla fall. Det är vitt och ljus. Träden är vackra. Jag kör ner mot Nynäs hamn nu. Ställa av husvagnen som vänder tills vi hämtar husbilen. Så det är nära för oss att lämna husvagnen. Den ska skeppas över till Gotland. Ja, men det är lite snö. Sommardäcksnissarna. Ja, alltså det är sanslöst. Meddelande från Samverkan Stockholmsregionen med anledning av väderförhållandena i Stockholm. Jaha. SMHI har utfärdat orange varning om snöfall. Vädersituationen kan bli mycket besvärlig i länet. Och det här är med stora lokala skillnader. Det kan ge stora störningar för vägtrafik och andra kommunikationer. Har man möjlighet så ska man inte åka ut på vägarna om det inte är nödvändigt. Det är även viktigt att följa parkeringsregler för att plogningen ska fungera som det ska. Det är även risk för stora förseningar och inställda avgångar vad gäller buss, tåg och flygtrafik. De som har möjlighet att jobba hemifrån imorgon måndag rekommenderas att göra det. Det finns även risk för elbortfall inom områden med luftburna elledningar, vilket också påverkar nät för telekommunikation. Det finns också risk för nedfallna träd i länet. Och det här gäller från och med klockan 17 i eftermiddag och fram till och med imorgon måndag. Så ni som har möjlighet att stanna hemma imorgon från jobbet och kan jobba hemifrån rekommenderas att göra detta imorgon måndag. Ja, så här är det alltid. Man åker ner mot Nynäshamn. Det är knappt plogat. Det har varit jättefint plogat hela vägen. Men här är något man har glömt bort. Det har alltid varit så. Jag bor inte i Nynäs så länge, men innan så. Det tog år tid. Jag har inte plogat ordentligt en enda år. Men ja, det är så. Ja, det blir det. Sådär då.
vägarna sen. När ingen har plogat. Men man tar ju lugnt för det är putti här. Det är ingen stress. Stora härliga flingen. Tänker du? Ja. Nu ser man att det har kommit snö när man kollar på. Ja, här ja. Ja. Men där, alltså där har, men det är väl när det kommer med snöna, så det är väl ingen jävel som bor där. Där har motor stopp. Batteritorska.